Ja. Har du tejp? Kanske. Så du har någon sorts... Jag tror jag kan ha, kanske. Lifesaver. Tack så mycket. Inga problem. Jag hade glömt. Nu ska vi se här. Det där störde mig. Vad störde du? Det gick inte live på förra... ja, det var det här. Utkast kanske. Nej. Jag kan berätta någonting har hänt med dina träningar faktiskt. Någonting har hänt, sa du? Ja, det började i lördags. Det började med att jag sa till en person, alltså vill du att... Alltså det har varit folk som har liksom frågat, men jag skulle vilja gå på en träning men det är bara, liksom, jag har ingen att spela med eller det är en som inte har anmält sig eller ingen annan. Då säger jag så här, men gör så här, anmäl dig, det värsta som händer, ingenting händer, du får en avboknings-e-mail, det kostar ingenting händer. Ja. Och jag bryr mig inte om du avanmäler dig heller. Avanmäler du det liksom så här och inte så här och du vill eller någonting ändras, ja men gör det gör inte någonting. Dock folk ser att någon anmäler sig och då kanske jag också vill köra. Och så kommer nästa person, men jag skulle vilja köra. Det är som på en restaurang, du ser att folk kör och då anmäler du så att vill du anmäla dig bara så kommer troligtvis någon mer anmäla sig. Du kan se, nu man kan se det ganska tydligt. Ja. Började vara nästan inga, men just nu, ja men där vill säga, det kommer och sen bara liksom, okej, jag bokade och sen kommer någon till. Och sen tycker du det är kul, de flesta kommer tillbaka så att det är positivt. De tittar när vi liksom spelar mot andra. De säger, men han börjar liksom smasha. Ja. Nej, han har tränat. Ja, exakt. Han har tränat lite grann, börjat spela. Vad var det som hände? Det blir lite publicity. When are you gonna get paddle shoes? Actually, this week, I just ordered someone Yeah. paddle shoes, a paddle bag as well. Yeah. I just ordered both from Amazon. Nice. Look at this thing. I can't even stand on the board anymore. Yeah. I'm like, when I started off, I started with my running shoes. Like, the thing is, depending on the courts, the more the sand they had, like it gets like sandpaper. Yeah. So I started getting holes like 2 sessions in, like hole right here. Yeah. And then like, I was like, damn. And then it happened one more time, and then after that I was like, okay, I need to get paddle shoes. No, I played, it was last Friday, I played Copa Liga. Yeah. I think I fell 3 times. In turn 1, I was like, playing a little bit like I need new shoes. Yeah. This is getting ridiculous. Yeah, I get that. That's quite funny. Like, it was just, I see people think like this. Yeah. So about Tuesday and Wednesdays, how are you thinking? Do you want to do it? Yeah, you want to do 21? Yeah. Then I will put you in there. You can do the same thing as him. So, like, technically we're waiting for the last person, but it's 10 minutes. If you want to get going, we're just going to start like we did the last session. We're going to start working with the wrist. So just the wrist, getting this movement here, go through, and just and from there, if I want to, I can even start here. And then every time I go from there, down. I don't like going there. I like to having emotion all the way through. But yeah, exactly. And just feel that touch. Just get used to it, getting preferably over the head. Yeah, there we go. And get that spin. Rak.
Alltså, vill du ha mer? Ja, alltså mer, alltså verkligen överdriva lite grann. Då går botten går inåt. Botten går inåt. Så att där någonstans skulle jag säga. Går det så där mycket så kommer det bara kännas konstigt. Ja. Ser du, nu vred du med greppet till och med. Ja. Alltså om jag går så här så vrider du inte med handleden, då blir det fel. Så att om du släpper greppet om du vill byta, då går det ju liksom så. Så mycket mer botten. Där någonstans, ja. Men om du kommer ihåg det, om du bara ser till att, kommer du ihåg, om jag lyfter racket så ska botten där, då blir det här greppet mer naturligt, känner du? Jag tänker i min andra slag också är det väl ännu bättre att hålla liksom Mer hand, alltså du behöver, om du vill överdriva så kan du gå dit. Det är mer ofta jag håller ett backhandgrepp egentligen. Jag håller aldrig ett forehandgrepp. Stundtals kunde det vara om jag kommer fel och kort i bollen och är där och vill bara trycka, då skulle jag kunna gå över, men det är väldigt, väldigt sällan. Oh, I'm seeing it! I'm seeing this! You see it! I see it! It counts. Det är bara det. Yes. Axeln till när du börjar. Så att om jag står så här. Ja. Så lite lätt axel till. Tryck till. Där är bättre. Där är bättre. Yes. Okay, so next step basically, if we want to smash, will be, because right now the kick is just basically this, that you're doing, and then you just add the legs. If you want to smash it, then the racket will finish here at the pocket. So then it's going here. Almost like a tennis serve, your first tennis serve. Yeah, so kick, usually the finish is over here. And if I want to smash it like wall and back, I usually go here and go on this side, because then I get more of a follow-through motion. So that's the smash back. And kick is more, yeah. Looking nice. The kick? I mean, Getting out of the court when I'm like, just do this. Look at me. Look at me. Do this. What was the first thing I said you were gonna do? Just the wrist. yeah. So just do the wrist. Do this. Ah, miss. But you go free and go 1, 2, and the last one you hit more or less at the post almost, and then you go. So just using the wrist, just focus on that part. Bra, där kommer du igenom. Börjar bli bättre och bättre, Simon. Yes, här, kolla på mig. Så, nästa steg kan man säga här. Börja hitta det här armrörelsen, ni kan hitta. Så att, kolla på mig. Jag använder min vänsterhand ganska länge, kolla. Så att ni hittar där och kunna hjälpa till med båda armarna. Att båda armarna jobbar. Korg. How's it feeling? Yeah.
So it's just like this wrist movement, like you barely need anything else. Do you see that? Like you barely need. Then you're just gonna add the legs once you go over. And that's why I'm saying it's not so much the arm or like a lot of power here. It's just about getting this feeling motion down. And from there, you're just gonna do this every time. Exactly, like that, right? It's fine. Yeah, exactly. That's what I'm saying, because I saw you when you were earlier, you were just doing this, and then the ball, boom, boom. Oh. So a little bit, ja, nu kommer jag in engelskan igen. Här, lite mer. Sträck upp armen, nu är du rätt. Du är fortfarande, kolla, mycket mer böjd arm kvar. Så att du, mer, alltså exakt. När jag träffar bollen, kolla hur min arm ligger. Jag vill träffa bollen så högt du kan, fast lite framför dig för att trycka ner handleden. Bra. Simon, Roland. Vad kan ni göra? Ni kan börja samma sak som Rafael. Här. Ni kan börja på den här sidan. En i taget. Kolla. En i taget. 3 gånger. Handled. Handled. Och ut. Handled och sen fortfarande handled för att den ska ut sista. Så ungefär få 3 stycken. 1, 2, 3, det är ut. 1, 2, sista ut. Ja, se. Var bättre än du trodde, va? Bra. Och vi kan göra så simpelt. Look, we're gonna do it very simply. You go here and you just go around and you do that way. So everyone go in almost like a circle. Yeah, you just go här. Här, Simon. Bra. You see the spin and we're just getting it up. It's all about the wrist. It's all about the wrist and hitting it in the right spot. Not on my camera though. Through the glass. Still good. Bra. Bra Simon. Han led och börjar komma ner bättre. Ja. Var det därför ni förlorade alltså? Nej. Ja, ni vann, de säger det. Men ni förlorade några set. Ni förlorade några set. Så droppa och kliva in. Att man inte spelar sin andra volley här. Ja, det är så.
That height, huh? Bra Roland. Bra ändå. Jag antar Emil skulle gå och dricka, eller? Skulle Emil gå och dricka? Så nu börjar det hittas. Det här är varför nöt, känn handleden, jobba ovanför huvudet, tryck ner. Det börjar också bättre ut, bättre och bättre. Ja, vi fortsätter väl då med plocka de bollarna som gått ut i alla fall, så att vi har de bra bollarna i alla fall, för jag antar att de är rätt hårda de som har gått ut. Well, this is going to be a Swinglish lesson, as Rafael is English speaking. We can do Portuguese. Yeah, you two can do Portuguese. Have you heard me pronounce his name? It's been well. That's a sensitive point. It's been well. Det är lugnt, Emil. Det är ingen fara. De har bara fått lite tjuvträning. So it's going to be a Swinglish lesson. I thought, how's your English? Okay, so we're going to start with English, and we're going to do the details for you in Swedish and YouTube, whatever. Ronald. Hörde ni? He's going to get it in Swedish probably, because he usually wants Swedish for practice. So it's going to be English here, but in the overall view will be in English. So you had a little bit of warm-up. I'm going to let Emil have a little bit of warm-up with the wrist as well. So we're just going to keep doing what we finished with. So we're going to do, as Emil knows, we're going to focus on the wrist. We're going to be 1, 2, 3. And all the focus is right now getting the wrist to roll and hitting it over the head and get that feeling and get control, having control to get it like to yourself so it doesn't go like this and I have to run. So 1, 2, and the third is going over. And we go in a circle, basically. So here, 1, 2, 3, we go through the door, get the ball, and go over here. Så kör vi. Så vill jag bara se vristen rulla lite grann från dig. Så att den inte ligger här. För det här är nog det största, att du fastnar här. Så att det inte blir där, att du får den här att... Här, du har bra bollar här annars. Ja, men om du ska hämta sen. Där ja. Här är en bra boll. There, Rafael, perfect. Still, a really good one. Yes, här.
Bra, kom över bollen. Yes, we're getting over the ball. Ronald, ja. Bra, men bra vrist där. Du trycker ner bollen. Tryck ner bollen. Så ja. Kör några varv till. Där, mycket fint. Varför gör du inte sådär på match? Ständigt. Så ja. Se upp, Simon, från att jobba här ute för mycket. Ovanför huvudet. Kom under bollen. Same thing there. That one is really good, but still, you're hitting it here. It would be even better. You get that super spin when you get it there. Okay, small break. Everyone goes to this side. Come to this side. So we're going to do the same principle a little bit, but we're going to work 2 and 2. This side, we're going to be 2 here. We're just going to go quite close to the net. You see where the cones are laying at kind of right now. We're going to aim not at the cones right there, but from this side, straight forward. I stay here. I go here, and I go with the wrist. And I'm trying to get it outside the court with using my wrist and trying to get it out. By going over my head and just using the wrist and a little bit of legs. Så lite wrist och verkligen komma ovanför huvudet där och trycka ner den. Och gärna även lite ben nu, för nu behöver vi lite mer kraft. Härifrån, samma grej. Jag ställer mig rätt nära just nu för nu vi bara ska få den här vinkeln. Fokusera på handleden, träffa upp den och bara få det där. För att just nu, right now, how many balls did we get outside just because we were here? It's not that far, like it's 3 meters maybe. So it's just about angle and getting wrist, really lock it down and getting this down, this motion. Ja, vi kör igång. Har bollar att hämta här, en i taget. When I was there, I just go over here. When I was at this straight line, I go back to the other side. So 1 at a time, Rafael. One ball. Yeah, 1 ball at a time. Emil. I would go in the same place because now you're getting into the same kind of motion. Så att det blir vana med siktet istället för att ni byter, så byter vi halvvägs igenom. Så ni kör en hel omgång här. Det är bara för att du spelar backhand du aldrig gör här, men det är bara att säga som det är. Tryck ner med handleden. Verkligen få ner. Så det jag brukar säga så är det ovanför huvudet. Om du trycker ner handleden här, hur går mitt rack? Om du trycker, det var det du gjorde där. Så att verkligen få bara träffen ovanför huvudet och tryck ner handleden. Tack. Men den var bra. Här. Så är backhandspelare, Emil. Backhandspelare nu. Vad sa du? Det är mer än bara kick. Ja.
Ja, men det är det jag menar. Det blir spin för att är jag här, se, om du lägger upp racket där och trycker ner, kolla vad som händer med racket själv. Det blir inte rakt ner om jag trycker ner, för att när du är över huvudet, är jag här ute, då blir det rakt ner. Men trycker jag rakt ner här, då får du där att det blir... Du ser, den sticker ju upp. Det är där som jag brukar säga det här liksom... Många tror att det är bara att man måste möta upp så. Men genom att du kommer där och därifrån. That fell. Really good. The legs are really nice. You're getting here, getting there, and just... That one was absolutely perfect. You could see the tennis all the way through in the serve. Here's a good ball. Bra boll. Lite mer. Försök få att racket kommer dit. Så att inte du förlorar farten. Vi går och plockar bollar. Det här är bara mjuka bollar kvar. Plocka bollar. Ganska okej resultat tycker jag i alla fall. Typ hälften inne, hälften ute. Pretty good results. Half in, half out. We're just gonna swap sides. Yeah. Yeah, that's fine. Okay, same thing. Yeah, you can get going. Still decent. It was not even like a perfect, like, Yeah, I get it. but still. Yeah. Bra, Emil. Okay, 1 second. No pressure, Rafael, but I want everyone to look at you. Look at the legs. How he kind of bends down with the leg and shoots up. Yeah. So, was that hit clean on the racket? No, it was not even clean. But because of the legs, he gets so much extra power and spin into the ball. When he shoots up, you get extra spin into the ball. So you don't even have to be super clean, and preferably want to be clean. But if that's clean, boom. Yes. Så kom ihåg benen, att ni trycker er upp. Ja. Ja, ni behöver inte kolla längre, det är bara att köra. Snyggt. Så ja, går ändå ut. Visst med galler, men... Här. Tänk på balansen, Ronald. Att du inte... Du får gärna luta dig hitåt, men du måste skjuta dig. You're welcome. Kasta upp bollen högre igen så du får lite mer tid. Remember the wrist. So yes, that's the most important part. Yeah. You're doing the legs really, really well, but now you're missing the wrist action. Or you're not necessarily missing the wrist action, but you're not mistiming it. Yeah, I think I'm getting on.
Så där du vrider bara upp det för tidigt så det kommer så. Och nu, så att om du vrider upp kroppen för tidigt, om jag vrider en kropp, om jag vrider upp kroppen, hur går mitt racket nu? Det går lite mer flackt. Så det är lite där, du kommer upp, och sen går du för tidigt upp med bröstkorgen, utan håll kvar det och sen precis när jag kommer upp där, nu kan jag börja rotera. Och därifrån kommer du neråt. Du gjorde det tidigare. Ja, bättre. Så det är liksom alltid vristen som är. Missar vi den så... Yes, Roland. Ronald. I'm too used to it. You think I should cut the ball more or hit it more? Nah, it doesn't really like. I wanted you to try and feel what you like more. Okay. So on some courts, you want this more. Yeah. On some courts, you want to hit it more. Hit it more. So it depends on the court. And usually, the further back you go, the more you want to hit the spin. Okay. While the further more like the further you are forward in the court, then you hit more. Because then you don't need a spin. Because if you mess up the spin, the ball will usually be really, really easy. If you hit it flat like that, like now, you saw that, it's at least go. Yeah. But if I go like this and it doesn't go out and it doesn't go to the fence, then it's a problem usually. But like the spin will always give it more. But it's like, if you look at now, the further forward we are, the more angle you get down to the court. Kind of like if you just want to pop it down. So the angle is always our best friend. The less angle we have, the more spin we will need. So I like that one more. See, you still get the... Yeah. Like sometimes when I hit it more, it seems more clean. Yeah, that's what I feel as well. Yeah. I use both, but I feel like this usually if I'm technically from this post forward, I can still make this happen. Yeah, okay. If I go back behind this line here, then I would almost go more spin. I'm not so good with that, but you're quite good with it. So you could use it. Okay. And you could try it today, but... That makes sense. Ja, en bra boll kvar ungefär, sen plockar vi bollar. One good ball and then we're gonna gather the balls after that. Här, sista blir det Simon. And okay, du får en... Jag vill ha den där uppfarten. Ja men det är liksom... Jag kände det var bra spin, men det var... Vi plockar bollarna. Nu ska jag börja mata bollarna från luft. Steg 3. Okej, så. Waiting for, yeah, if you want to drink, that's fine. Perfect. So, the key aspects. Number one, the wrist action needs to be clean, more or less. It's really hard without it, unless you have really good leg work. But wrist, get under the ball. So the ball is coming more or less straight over you. From there, I go up as high as possible, more or less slightly in front of me or like here. And from there, I go wrist, just trying to get my wrist down. If I'm here, it will get flat. So over the head, it will not be flat if I hit it here and just push my wrist downwards. When you get that down, add your legs, and preferably add a motion here that I keep my arm going all the time.
But my arm should be at one point there. And one point should be there so I can get maximum spin from here to here. You go straight, just like we did. I'm going to feed your balls here. I'm going to feed your balls here. I've been here before. It's fine. Redo, Emil? So more or less aim somewhere around here. You guys, I will get somewhere in this direction, depending on the angle. You can get a little bit more in the middle then, because now you're never going to be there in the game if the ball is here, right? Ja, kör vi. Börja nära. Snygg vrist. Snyggt. Ovanför huvudet. Ovanför huvudet. Yes, I still like that one. Over the head. Yes, över. Over the head. Okay. So I want you to go a little bit more into the middle. Because this is game like, if I'm here, det här är var bollen kommer vara någonstans när den kommer till er. So, here. Bra, Emil. Där kommer du under bollen, ha bra rörelse hela vägen igenom. Incredible. Everything perfect. Mycket fint. Exactly. Ja, den är dålig boll av mig. Sorry. Men det är rätt. Ovanför huvudet. Ovanför huvudet. Axeln till, Emil, när du börjar slaget. So it's just about aiming right. So your spin is really good. More straight, because you're going to get the spin either way. Ja, ovanför huvudet. Kom under bollen. Högre upp, Emil i träffen. Samma sak där. Ovanför huvudet, nu är du här. Konerna. Tryck handleden neråt åt det hållet. Den är sjuk. Som jag sa, redan bättre än vad jag är. Yes. Den är bra, men hårdare boll. Den går ut. Softball. Bra spin. Yeah, that's what I'm talking about. And see where you're aiming. Okej, lite mer, men vad tvingar dig nu? Jag tvingar den komma. Exakt, jag tvingar dig att gå dit. So it's really important to actually get more or less, so the ball is aligned with your body. So you're getting here,
so it's actually over your head. It's quite important. Most of the times that you fail is here. Det är mesta anledningen till att ni missar det här, att det blir för flackt. Utan det är där, och därifrån går min handled. Så jag trycker neråt. I'm pushing it downwards here, and you're automatically getting this. Then you could, of course, go, I had a question from FL, should I go more this, or should I get more, a little bit more flat down on the ball? It depends on where I'm at the court. But what's your feeling right now when you're playing most of your shots now? It's more, yeah. Yeah, going over there, and then I'm like a little bit over it, and from there, instead of going upwards here. If I'm really further back in the court, yeah, we can think about a little bit more of this, but it's just harder. And let's be reasonable. Everyone except him over there is not gonna kick it behind the service line. Not me either. So, yeah, let's gather the balls, and we swap sides. Honestly sick. Ja, det är bra. Ja, den är sjuklig. Yeah, that's the thing. Yeah. I'm not very tall as well, so I had to put a lot of kick on my surface. Yeah, I get it. But I would say that the main difference is the legs. You're so used to shooting up with your legs. Generally, I think for most people, the problem is actually not bending down, but actually timing it and stretching it up. Like, det svåraste med benen är att vi faktiskt inte reser oss tillräckligt. Att vi böjer på benen, men så kommer man bara upp typ dit. Utan det är verkligen att jag nästan hoppar upp. It's on shooting up to getting in the ball. So that's like basically the next step right now. Once you get this down, using the legs to shoot up, and really take it as high as possible, more or less over the head, maybe slightly in front. Okay. Yeah. Ändå bra spin. Tycker ändå okej, Emil. Du kommer hyfsa det. Det är lite att du kommer precis ner i sista sekund. Men kolla på hans rack. Are you looking at the rack? Look, this, that you're getting there at some point. It doesn't have to be for a long point, but there. So you get this acceleration from here to there. If you want to check it out, when I'm serving to him, look what he does. Kolla på vad Rafael gör. Där. Han kommer alltid komma. Och sen kommer han skjuta upp. Här framförallt just nu har vi svårt att komma dit med racket. Kommer ni ihåg att vi hade svårt för det? Så att gäller att komma dit igen. För att komma upp. Då kommer ni få den här lilla extra skjutsen. Vems tur var det? Ja, kom här. Simon. Tack. Ser du? Kom du inte runt, Emil? Den är bra. Bra spin på den, Roland. Även fast du tappar balansen lite grann. Men där gick racket. Bra handled ändå. Yes.
Bra spin. Mjuk boll. Ronald och Simon, jag vill att ni kollar på Rafael nu. Kolla hur hans kropp är och vilket håll den kommer luta sig när han är klar. Hur hans balans är. Yes. One more. Hur är hans balans? Yeah, I'm just talking about your balance. So, every time, try to get this forward movement. Like, where do I want to play the ball? Move in the same direction. Jump in that direction almost. Here, even if I'm like bending my back forward, like I'm always want to push my body to that point. If you look at the pros, sometimes they're falling backwards, but they are always bending it like so much, and they're just pushing back, but they jump like this. That's on because the lob is crazy. But if they can, trust me, they will be here and go there more or less every single time. So try to get in the same direction as you want the ball to go. Push your body in that direction. Ja. Ser du? Mycket bra. Ronald, jag gillar den ändå. Även fast du inte har timingen så föll du inte dit den här gången. Snyggt, Emil. Bra. Överlag ganska bra tycker jag. Ja, exakt. Bra när man inte gör det. Gör man. Men det är så att man känner ju ofta, det är direkt liksom i den här, i vristträffen känner man. Ja. Och när man gör superbra så känner man även benen tycker jag. Man känner det här när man skjuter upp och bara hamnar rätt i timing med benen tycker jag. Det här med luta. Ja, men det här med att gå framåt. Ja, du känner det? Ja, men jag, nu när man verkligen tänker på det. Man får så mycket, du får extra skjuts, du får extra fart, du får extra balans. Alltså, alla slag annars då har ju alltid balans i dem, eller hur? Och mer eller mindre, du lutar dig åt det håll du vill ha bollen då också. Och det är ju samma princip. Det är bara att man kollar på de här supergrejerna som... Det är det jag menar, man kollar på det. Och man, okej, jag ska träffa bollen jättelång tid. Och sen börjar man falla över istället. Utan det är typ att komma under bollen bara. Och försöka gå åt det hållet. Yes, okay. Now we're gonna practice a little bit of overheads. And we're gonna practice counters. So, quite easy. We can start with Ronald and Rafael here. Over to this side. So, you're gonna do the portraits like we just did. You're gonna go in one and one. I'm gonna feed up the ball. You're gonna start moving over here. And you go in more or less into this position. And then you go forward. And if you have the time, try to connect it. But get it in play to begin with. If you get close to the net, bara precis som jag tränade tidigare. Det har inte Emily fått vara med på, men these two have. But it's just about the wrist over there. One way you can think about it, if I'm doing my backhand, I'm trying to kind of go over here, but keep my body here. Forward, just wrist, just like you're hitting it, just downwards, straight into the ground.
Ja. Kör vi. Ja. Och byt in mot, vi kan byta redan från tidigare och komma in mot mitten så att. What? Yeah. You can do whatever you want, just portraits or really hard, but it's fine. But that's what I want you to feel, like what are you going to get the points out of? If it's a hard smash, or if you can get it out, you got to get it out. So it's like if you're trying to get it out. If they fail, that's like so when you fail, they're going to counter. Yeah. No, you're not. No. You're not going to give it. You're not going to give it to them. The pressure is coming to you. The pressure, Rafael. Run, Emil, run! Tänk på vad kroppen ska luta. Det är lugnt. Still, over the head. So, is it harder when I feed a ball from here or there? Yeah, because here your body's almost like correct already, because you're more or less in this angle. So you're trying to get the same angle, but still being able to look at the ball. So what happens right now, for you, Rafael, for example, how was your body? It was almost like this. Now your body went like this. Okay. This extra, like this small change with your shoulder, that's the difference. Okay. So really get your shoulder where you want the ball to go. So this is a little bit uncomfortable because the ball is coming from there. Yeah. But as soon as I want to do it, there. Och det är samma här sak här, att få till den axeln. And then we can almost lean into the shot from there. Tjuva inte för långt fram innan. Spring med den. Du kan börja där, Emil. Som på en boll som du skulle lobba upp den här. And that's the difference. Yes. Ronald, backa lite grann. Så kan du gå lite dit och så får han se kameran också om det skulle vara så. Ja. Bra. We can do, if they get it out, you stay for another round. Because then you will switch and you get the chance.
Så nästa gång någon har ut den så står det kvar en extra gång och kör en gång till. Då blir det lika. He likes you, Emil. Bra. Bra timing där, Simon. Då stannar du kvar någon gång. Varför får du inte så mycket du får inte... Exakt. Nästan en mjuk boll. Almost with a softball. Okay. But there you get the angle. It's not the best spin, but you're going there and get here. So that's almost just your wrist going like this. Imagine if you're getting this. That one is out for sure. Nästan Simon. Ja, vi byter där. Change. Change. Snart har vi Anton nummer 2. That was, I started a little bit, but you saw when I changed the angle, it got harder. In for Mr. Kick Smash 2.0. Yeah, yeah, it's like, it does, yeah, it does so much, but it's like, it's such a small thing and you don't think about it. Okej, så kom ihåg det. Axeln, dit ni vill ha bollen. Ja, kom här. Bra försök. Ovanför huvudet, för långt till höger. Så högt upp ni kan. Så högt upp ni kan typ. Så det är lite mycket det här, kolla. Det jag menar är att försök få liksom armen att gå i en båge ofta. Så att nummer 1, racket börjar här. Det kommer alltid, alltså börjar man dra upp det så här. Vem som än som är bra på att smasha, det spelar ingen roll. De kommer börja här. Där, och sen kommer de börja. Och så nästan så att jag orkar kroppen lite bakåt här. Och sen släpper jag ner. Det är nästan att jag känner här att nu måste jag börja släppa. Komma ner dit och gå över. Det är den som inte alltid händer. När jag har svårt att hitta. Så försök hitta någon rörelse här. Som jobbar i en båge. Så att ni hela tiden håller den i rörelse gärna. Men att det inte blir för ryckigt. Utan rycket kommer ifrån här och lugn. Och den faller över. Och därifrån, när den börjar falla. Det är nästan att jag drar den här och den börjar falla över. Då. Så där, lägger hänger och fall. Så det är nästan att den börjar hänga på en tipp och sen boom. Yes. Kom här. Okej. Kort paus. Här har ni en boll. Här har ni en boll. Ball. Quick reminder. Go to your wall.
here and just focus on getting the right wrist above your head. Shoulder pointing where I want the ball to go. Yeah, yours. Få in den där träffen igen, för nu börjar ni missa för mycket. Där, tack. Here. Problemet för er, ni måste bli mer bra på att använda vänsterarmen. Så att om jag tar min vänsterarm här, använd verkligen vänsterarmen för att peka på bollen så att inte den bara hänger lite här. Så att använd den för att peka. Peka, ja. Så jag vill säga att vänsterhanden måste bli mycket mer dominant i den här rörelsen för er. Att det är nästan den, jag håller och när den börjar gå, det är då hela din rörelse börjar. Här. Samma sak här Simon. Armbågen ligger här. Kolla, din armbåge ligger där, din vänsterarm. Den hänger här, den ska peka där. Och när bollen kommer, det är då du börjar, det är vänsterarmen som börjar motion, om man säger så. Så när du tar bort vänsterarmen, det är där, om du kollar på mig här. Bra. Jag flyttar vänsterarmen upp. När jag börjar flytta på vänsterarmen, och det hjälper mig att dirigera träffen. Så den här är jätteviktig för att hitta rätt träff hela tiden. Tack. Och nu kommer du inte träffa fel typ någon gång nu när du använder vänsterhanden bara för det. Samma sak här. Bra Roland. Bra kick. Ta den här bollen snabbt. Och sen kommer vi använda den här. Vänsterhanden ska bli mer dominant för dig. Så att när jag spelar nu, kolla vad pekar min vänsterhand. Jag följer det med bollen. Och när min slagrörelse börjar, så att jag siktar, hjälper till med vänsterhanden alltid för att få rena träffar. Så att när du börjar kasta en boll, eller hur? Vad gör vänsterarmen när vi kastar en boll? Jag börjar så här typ för att få rörelsemönster. Där, boom. Så det är ju vänsterhanden, när den börjar flyttas, det är då hela din rörelse börjar. Och den här hjälper dig peka på bollen. Hjälp till med vänsterhanden. Och sen när bollen kommer att det är så att jag ska fånga den. Och när bollen kommer då flyttar jag den ur vägen. Så att du börjar rörelsen, den flyttas bara ur vägen då. Och flytta. Där. Yes. Okej, vi går tillbaka. Nu har de fått chansen att öva in träffarna igen. They got the chance to get the feeling back. Okej. Vi kör ungefär 3-4 minuter till. 3-4-5 minutes, and then we're gonna play games for the last 5 minutes. Ja, han stod där. Han får skylla sig själv. Här har en bra boll också. Bra touch, bra känsla. Siktet bättre så går den ut. Får lite längre den här gången. Och nu vill vi stå. Ja, bättre i alla fall. Ja, ändå okej. Men ni ser, mer axel till, för nu får ni inte spinna, känner ni det? Det är mer flackt rakt ner nu. Det funkar för att vi är så pass nära. Men när ni stod mot väggen nyss, fick ni spinn? Stack bollen? Nu ska jag säga att ni gjorde. Så
det är samma känsla, ni letar efter samma. Vad är det för skillnad nu egentligen mot när ni står mot väggen egentligen? Det är nog att ni försöker för mycket med de andra grejerna. Försök bara med handleden mer eller mindre. Få ut bollen. Fokusera bara på handleden. Just the wrist. Boom. Skip the other parts. Just focus on that part, getting that one right. Så få till handleden. Vill att jag matar dem lite längre till, Emil? Oof. Just go behind me next time. Jag gillar att du försöker ta den högt. Jag vet. Det är så här, just i ytan när du ska säkta. Jag varnar dem att gå bakom mig. Jag varnar dem att gå bakom mig. Det är bra. Snyggt. Sagt, handleden är viktig. Du måste hitta den träffen. Bra ändå. Den måste du ha, Roland. Bra. Så, matchspel. Plockar vi bollarna. Bra. Cones. The flat cones. Just over there. Principle super easy. I'm just going to lob up the ball. The game starts from a smash or try to kick it out. And after that, you just play. We play a tie break and then you switch sides. And we're going to play a tie break to 5. Redo? Kommer fram. Ni byter bara sida sen när jag lobbar. Så att ni kör en boll så och sen byter ni. Ja, kom här. And then it's game. Play. Ja. Ja, sen är det valfritt spel. Sen är det fritt. Så allting är bara att man har en första serve. Missar man första serve får man en andra serve. Så man ska alltid få försöka göra sin teknik. Good. Wrist. Sen Simon, byt sida med Ronald efter varje. Så att du också får smasha. Slash kicka. Ball. I just took 3 because I don't want any softballs. I just like them hard. Bra försök. No, not right now. It doesn't really matter.
Score. Winning point. Then you're going to switch sides. Ja, okej. Byter ni sida bara. But it was a fair point, Rafael. And they had a good point, switch sides after each, because then you're also going to have to return that every time. Ja. Och sen byter ni sida? Ja, efter varje. För det blir exakt lika mer eller mindre. 1-0, 1-0. Still, it's too far to the right there. More over your head. Oof. Yes. Bra. Good. Good. Byte. Ja, men kör. Fortsätt. Det är lugnt. Det är 1 minut kvar typ. Så att. En sista boll där då. Sör sista bollen. Sista bollen, Emil. Last ball. Winners! No. Sore loser. Ja, det är bra jobb. Bra jobb. Det är bra jobb. Okay, so like just quick recap. Bra. The most important parts. Number one, as I said, all the other lessons, you need to get the timing of this right. And the funny thing, why does it work when you do it against the wall? Like every single time, more or less, you do it like against the wall. But when I'm feeding the ball, what's the difference really? Maybe a little bit, it comes a little bit from a higher, like up and comes from a higher point. But it's all about like using this left hand and make sure it's over the head and not here. For me, the most common miss for myself, if I look at my videos, is hitting the ball around here. So really making sure you get under the ball, so you're there. Then, at some point, we want our racket to go to this position. If you want to start there, that's fine. It's not going to be as good, but you can make it work. But in general, we want to have the movement all the way through. So always keep the arm in movement, so you have like this head start. So not going from 0 to 100, maybe go a little bit, having a little bit speed, so you can accelerate faster. The last part was this balance part, right? Move in the direction where you want the ball to go. Like really lean into that direction. If I want for my portress, I'm kind of moving forward if I can. That's the optimal way. Then yes, sure, this might happen. But I want to go in that direction. Still, even when this happens, what does my body want to do? I'm trying to keep my way going there. So always shoot in that direction where you want to go. Bra. Bra lektion. Bra lektion, Oskar. Bra lektion. Lät det okej, Emil? Det lät okej. Ja, men det är vissa grejer som är bra. Det är mest en nöta, komma ihåg. Men det är så när man bara får den här. Men just det som du sa, alltså med själva typ försöka få kroppen i Riktningen, den gör så mycket. Alltså man tänker inte på det, men alltså det är sjukligt. Det är samma sak i volleyn ju. Du vet när man får till steget. Eller bara får eller du vet när man gör den här forehandvolleyn och man bara flyttar ben till ben. Men när man hittar den här timingen i det där liksom,
Sen är det lättare sagt än gjort. Jag antar att du följer på YouTube. Ja, jag gissade det. Men det gjorde inte de som stod och tränade där. Han som stod och försökte kicksmasha på banan bredvid. Var det det? Ja, han stod och tittade hela tiden och försökte Ja. följa våra movements. Ja, det är bra. Det gör ingenting. Det är bara kul att folk tränar och försöker bli bättre. And if you have played with head, every ball will go out. No. Just for you, $300. 300 euro. No, everything. No. Each racket. 300. No. Ja. Nej, det som är skönt faktiskt med Head, de har bara ett rack som ligger på den prisskalan. Resten är typ runt 2000, runt 2000, även liksom, säg mellan 1 och 8 till typ 2 och 4 de flesta. De enda är de här Quayo-racken. Det är de enda som de tar så här. Vad sa du? För det här är ingenting. Första lektionen är gratis. Det var därför jag frågade om du följde på medierna. Ja, men det är små grejer ändå som man kan tänka på. Speciellt när man inte kan smasha. Nej men alltså det är så här, det är bara att träna. Det är, alltså, de senaste månaderna har jag tränat på min bara för att få min liksom bättre. Grejen är typ att jag tränar ju aldrig på heller. Nej. Jag kör ju typ bara, alltså när jag kör med maskinen, jag kör bara vid. Ja, men det är ju där du är bekväm. Men det är också där du är mest bekväm. Ja. Och det är så här, liksom, det är samma sak när jag går till gymmet. Nu går inte jag till gymmet. Men de gångerna jag gick till gymmet. Jag var skitbra på långlöpningsdistans. Så att jag hamnade alltid på maskinen. Och så slog jag på 18 km i timmen och sprang 5 km. Jag tror inte det var så populärt på gymmet för det lät som fan. Men det var så här, jag började lite, fan jag är ingen bra på att lyfta vikter. Alltså jag har dålig teknik. Jag får alltid höra liksom, jag har dålig hållning. Och jag bara så här, ja men, jag går tillbaka till maskin för jag vet inte vad jag gör. Real well then. So I will put you in at Tuesday, Wednesdays, 21. Nice. Yeah, with the other guys. Good. Well, talk to you later. Yeah, see you. Ja, han spelar paddel ungefär 4 månader. Han kommer bli duktig. Men alltså, det är liksom så här, det saknas kanske lite volley-delen tycker jag mest faktiskt om jag ska vara ärlig. Och sen eftervägg. Nej, vi hade en träning, privatträning. Så att det... Raphael, did you pay by the way? Never mind. It doesn't matter. I think it did. Jag ska bara slå av streamen också. Palle som skrev så jag kommer bara på kvällen. Han ska jobba på 20.